pizzabudar. En italienare från Bryggvägen 1B. Levererat av en norrlänning. Vad sägs om den? Ser mumsigt ut. Ser bra ut. Välkommen på den här sidan kameran. Okej, okej. Hej och välkommen till Bubbelvin. Välkomna. Idag ska vi dricka pizzavin. Ja, och det heter pizzavin till och med. Ja, och självklart så är det en pizza på flaskan. Ja. Det är säkert någon som har provat den här, men vi tyckte att det såg lite så här god ut. Det har funnits en flaska förut som man har kallat för pizzavin, och det är Bardolino. Men den här, den står det verkligen pizzavin på. Och det heter pizzavin, kolla. Ja, pizzavin. Exakt. Och ingenting annat. Nej, och vi har inte förtestat den, så vi vet inte hur det smakar. Så det blir spännande. Jajamän. Och så är det så bra att det är skruvkork. Ja. Pizzavin är ju egentligen, det är ju Chianti. Ja. Från Toscana. Det här kommer ju inte från Toscana. Nej. Det här kommer från norr om Toscana som hette Emil... det skiter vi. Ja. Mm. Och det är Sangiovese. Jajamän. Har vi läst på. Ja. Och som du sa, 100% Sangiovese, ingenting annat. Kan jag fylla på lite här och dig? Mm. Ganska enkel brukar de vara. Ja, fast blåröd i färgen ändå. Mm. Inte så... Genomskinlig. Mm. Ordentligt genomskinlig faktiskt. Och det här är ett ungt vin. Mm. Vad betyder det? Ja, det har inte... Enkel i smaken, lätt liksom, inget tungt, förmodligen inte speciellt tanninrik. Har lagrats i ståltankar kortare tid. Vad sa du om det? 21 va? Jajamän. 21, jajamän. 2021. Ska passa till pizza då? Ja, det är väl en fördel eftersom det heter pizzavin. Ja, precis. Jag hoppas på det. Mm. Det doftar inte så mycket. Det blåser ju ingenting ut i varje fall, så nu kan vi göra en riktig test här. Blast. Bärig. Frukt och bär. Hallon och bär blir det, för mig i alla fall. Jajamän. Det luktar ändå lite, vad ska jag säga, inte en strävhet utan en lite... Fyllighet? Nej, inte. Jag vet inte. Nej, kommer inte på det? Jag kommer inte på det. Nej. Ska vi... Vi provar. Vi provar. Först utan pizza och sen med pizza. Mm. Ja, men då fanns det en liten strävhet där i varje fall. Mm. Men syra kommer jag säga. Mm. Och det var det. Mm. Ganska rejält. Men vi har ju lite ost och grejer på pizzan. Mm. Så att... Får svara upp emot det då. Mm. Nu får du ansvaret att... Lossa en pizzabit. Lossa en liten trekant där. Mm. Och tittar man på den här biten och flaskan. Kolla. Ja, de synkar. Kolla, pizza. Ja. Nu tar jag den där innan den rinner av. Jajamän. Och jag tar nästa. Ja. Och pizzabudet var snabb, den var riktigt varm den här. Mm. Mm. Vad har vi på den då? Vi har tomatsås med ganska mycket... Pulpa. Ja, pulpa. Den här jättegoda. Det är oregano och basilika. Mm. Mycket boostat med den. Mm. Sen var det en mozzarella. En mozzarella, en skinka, det är lite parmesan på den. Mm. Smakar. Och vad vill du gå ihop? Det var väldigt tungt det här vinet. Svara inte upp emot pizzan. Nej, verkligen inte. Nej, och ändå är det ju ingen supersmakrik pizza skulle jag vilja påstå. Nej, vi provar lite. Möjligen mot en Vesuvio. Ja, men det här är ju nästan det. Ja, precis. Det är väl skinkan i och för sig som det är lite dragig. Men alltså, nej. Nej. Det här vet jag inte att man kan rekommendera. Men alltså, inte ihop. Nej. Balkonghäng. Ja, knappt. En enklare... Ett enklare balkonghäng kanske, men nej, inte ens med någon skinka och ost. Nej. Charkbricka. Det är inte ofta vi är besviken på provningarna vi gör, men det blev jag nog faktiskt nu. Och det var liksom nästan lite blaskigt. Ja. Får man säga så? Mm. 99 kronor åt... Nej, inte riktigt. Men vad skulle du säga då? En riktig Chianti-klassiko skulle vara bra. Den hade nog varit bra. Ja. Mm. Pizzan var god. Pizzan var jättegod, men hembakad vinet, och med vinet, ja. Ja, det tror jag nog får. Ja, okej, vi säger så här. Vill ni ha en fin flaska som ni kan ställa, så är den här riktigt snygg. Men, det här kanske låter dumt, men den kan ju vara rolig att ge bort.
men med tanke på hur den smakar så är den ju ingen rolig. Den är ju rolig att göra bort på grund av etiketter. Ja. Men inte hur den smakar. Men det, förhoppningsvis har man gått därifrån när den smakar. Strunt samma. Ja, vi skålar. Vi har provat den, vi har betalat 99 kronor för den och det, ja okej okay, det får väl vara så. Ja, den går ju att dricka, det var inte det. Ja då. Men jag tror att den smakar inte. Nej, den var inte dålig, men den smakade inte. Väldigt lite. Ja, precis. Ja, precis. Och den var inte för kall heller, för att den har stått faktiskt. Nej, bara inne i kylen i jättekort. Den är nog bara 16-17 grader. Ja. Ja. Vi är nöjda för nu. Tacka för oss. Önskar en trevlig helg. Och så hoppas vi att vi ses nästa vecka. Jag försöker skåla hela tiden på en avslut. Ja, jag bara pratar. Precis som vanligt. Skål. Trevlig helg.